Texas är ju en amerikansk delstat. Tack. Förlåt, jag håller fortfarande 30 miljoner invånare, huvudstaden är. Ja, precis. Texas stavas T-E-X-A-S. Nej, okej. Jag mosar sen. Det finns en typ av abortlagstiftning som i USA kallas för heartbeat bills eller hjärtslagslagar, som i princip bygger på tanken att abort bara är tillåtet fram till den punkt där en läkare kan på något sätt identifiera ett hjärtslag hos det blivande barnet. Det brukar vara ungefär vid 6 veckor, så kan man göra det. Det man kan göra vid 6 veckor är egentligen tekniskt sett inte att höra ett hjärtslag. Därför att det här embryot har inte ett hjärta än. Så att för att bara liksom sätta i perspektiv hur långt utvecklingen har gått i graviditetsvecka 6. Så är alltså ett foster, det är inte ens ett foster, förlåt. Det får inte ens kallas ett foster. Det är fortfarande ett embryo i det här läget. Tänker jag dessutom ungefär som en kidneyböna som är 4 millimeter lång. Det har inga armar eller ben. Det har inga inre organ. Heller inte ett hjärta. Och det man kan mäta, och bara då genom att man gör ett internt ultraljud, alltså att man kör upp en ultraljudspinne i fiffi på den som bär barnet, då kan man se de elektriska impulserna som existerar på det ställe där ett hjärta kommer att bildas. Så det är inte ens tekniskt ett hjärtslag. Anledningen till att jag liksom går in på det här är för att jag vill bara att man ska förstå hur jävla lite av en människa det här liksom är. Men de här hjärtslagslagarna, det har ju lobbyats för de här ganska bra tag. Framförallt så av en kvinna som heter Janet Porter, som under väldigt lång tid var för radikal för stora delar av till och med abortmotståndarrörelsen, den mer mainstream abortmotståndarrörelsen i USA, som i sig är ganska radikal med svenska mått mätt. Tyckte att hon var för radikal, därför att 6 veckor var för sjukt även för dem. Så hon var ju liksom inte omfamnad av de här förrän någon gång typ efter 2010. När den första staten försökte införa den här typen av lag. Nu kommer jag inte ihåg vilken det var. Det var också någon i bibelbältet, men vilken av dem som först minns jag inte. Så 2013 försökte få en av staterna införa det här. Grejen med de här lagarna där de har införts är att, för det har varit några fler då, efter att Trump blev vald så har ytterligare typ 4-5 stycken stater infört den här typen av lagstiftning. Men grejen har alltid varit den att i amerikansk högsta domstol så har det funnits ett normerande prejudikat egentligen för ett fall som heter Roe v. Wade. Där högsta domstolen egentligen beslutade att det var en grundlagsskyddad rättighet att ha rätt att avbryta en graviditet innan vecka 13. Fram tills det att ett foster kan överleva utanför livmodern, typ, satte man gränsen vid. Vilket är ungefär samma resonemang som vi har i Sverige. Alltså det bygger på samma typ av gränsdragning. Så det här fallet då, Roe v. Wade, som är från 70-talet, det är alltså 50 år gammalt nu. Det har funnits där, så att även om då en delstat har på papper infört den här typen av lagstiftning, så har det alltid varit möjligt att driva den typen av fall upp till högsta domstolen. Där då högsta domstolen med stöd av Roe v. Wade, oj nu kom det två troll i chatt, eller två bottar. Med stöd av Roe v. Wade då så har man då fått rätt mot delstaten. Att de har inte rätt att ha den här typen av lagstiftning. Men skillnaden nu då är ju, det finns två saker som gör det här lite annorlunda. Nu när det infördes i Texas för, 2 veckor sedan eller någonting. Den första grejen som gör det här lite annorlunda är att
folk är lite oroliga för det här prejudikatet som har existerat i 50 år. Det har att göra med två saker det också. Det ena är att Trump då under perioden som han satt som president lyckades tillsätta 3 av de totalt 9 som sitter i högsta domstolen. Det är alltså 9 ledamöter i högsta domstolen i USA. De sitter på livstid, och att Trump då får tillsätta 3, det är en ganska stor del av den totala mängden. Så att med, det är alltså en republikansk majoritet nu i högsta domstolen. Så att det är 6-3 är de på nu. Tillsatta republikaner mot demokrater. Och republikaner tenderar att vara ganska hårda i abortfrågan. Mer än demokrater i alla fall. Så att vad som händer är att när då högsta domstolen tar beslut om huruvida de ska gå in och säga till Texas att deras nya lagstiftning är grundlagsvidrig, så röstar högsta domstolen ner det förslaget med 5-4. Vilket gör att de går inte in helt enkelt och säger ajabaja Texas, den här lagstiftningen som ni har utformat är grundlagsvidrig. Och det är lite oroande då. Framförallt som det just nu finns ett fall uppe i högsta domstolen som eventuellt, de håller på att förhandla det här fallet, och det här fallet skulle då eventuellt kunna gå emot den tidigare praxisen som har varit praxis i 50 år. Därför att det man beslutar om är egentligen om staten ska ha rätt att självständigt sätta den typen av abortgränser som de vill. Så att det finns en viss oro för att man kommer att urholka Roe v. Wade, och att då samtidigt högsta domstolen går ut och vägrar sätta ner foten mot Texas är lite läskigt. Det kan också vara så att de bara inte gör det nu för att de väntar på utfallet på det här andra fallet som då kommer att ta hand om det eventuellt. Men ja, det är lite läskigt. Så skillnaden med Texas lagstiftning, som gör att den är farligare än de andra delstaterna som infört den, är att i normala fall när du inför den här typen av abortlagstiftning så är ju rättstvisten, om man säger, är ju mellan staten och individen som utför aborten. Så att normalt så är det ju alltså delstaten som du drar till högsta domstolen då. Och det där är ju det där grundlagsskyddade då, att staten får inte inskränka på din integritet på det sättet. Det är ju så man liksom har kommit runt det, eller stoppat det snarare. Men nu har man istället för att göra det, så har man lagt rättskonflikten mellan privatpersoner och andra privatpersoner. Och alltså gett vem som helst rätten att i civil court stämma människor som på olika sätt hjälper till eller stöttar aborter. Det kan alltså vara allt från att man delar ut information om det, till att du kör en anhörig till en abortklinik, till såklart det största målet är ju abortklinikerna själva och läkare som utför de här grejerna. Och det här är väldigt sneaky att göra, därför att det man gör är ju att beväpna den redan ganska radikala och arga antiabortrörelsen i USA. Så att man säger att ni kan dra totala främlingar till civil court och få skadestånd på liksom 100 000 kronor. Bara för att de har hjälpt till eller förespråkat aborter. Och det här är ju då också såklart mycket svårare att dra till högsta domstolen. Därför att det här handlar då inte längre om statens övergrepp mot en individ. Utan det är en individs rättsfall mot en annan individ. Så att man har liksom beväpnat sina galna abortmotståndare. Och med tanke på vad de brukar syssla med så är det lite obehagligt. De har ju redan liksom slängt upp såklart anonyma tipssidor. Eftersom du behöver inte ha någon relation till det här. Det behöver inte vara någon människa du känner eller en abort som har påverkat dig. Utan allt som behövs är att du vet om det. Så de har redan lagt upp så anonyma whistleblower-sidor där man kan gå in och rapportera typ om ens granne utför aborter eller någonting. Och det är lite läskigt. Vi ska komma ihåg liksom att USA har ju en helt annan inställning till abort. Jag kommer inte exakt ihåg, men vill säga att det är typ 39% av befolkningen som tycker att abort ska vara förbjudet eller nästan helt förbjudet. Även då i fall som
För så är det i Texas, nämligen att även om den här aborten är en konsekvens av en våldtäkt eller incest, eller om det är en väldigt ung person som har blivit gravid, det spelar ingen roll. Nej. Alltså det finns liksom inga sådana omständigheter som spelar roll. Mm. Så om man ska komma ihåg, alltså kanske värt att säga i sammanhanget, att det är nästan omöjligt att hinna göra en abort efter 6 veckor. Alltså det är inte datan verkar tyda på att innan 6 veckor är det runt 10-15% av aborterna som görs. Precis. Därför man märker inte att man är gravid så ofta. Nej, så snabbt. Det är korrekt. Alltså du kan ju göra ett graviditetstest. Så att om, i de fall du vet att du har haft oskyddat sex till exempel, så kan du graviditetstesta så tidigt som typ en vecka efter missad mens. Så att, tekniskt sett kan det gå 5 veckor. Tekniskt sett kan det gå 5 veckor. I liksom värsta fall. Sen är ju alltid risken eller chansen att bli gravid högre vid ägglossning, vilket är 2 veckor från nästa mens, förutsatt att du har regelbunden mens och så vidare. Alltså det är ju massa sånt där. Men ja, i värsta fall så kan det vara så att du faktiskt inte kan ens testa det förrän... Det är i stort sett är för sent. Förrän det är stort sett är för sent, ja. Men precis som du säger så är det ju så att väldigt många gånger så kan det vara så att man kanske inte, det kan vara liksom ett misstag. Du kanske har tagit preventivmedel men inte, de har inte funkat av någon anledning. Jag vet inte, det är precis som du säger att det är ganska ovanligt. För att om du inte har haft så att säga planerat oskyddat sex, så kanske du inte vet om att du är gravid förrän du missar mens. Och till och med det kan ju vara så här, det är inte säkert att du har regelbunden mens. Vilket gör att du kanske inte tänker på det, eller du kanske som många kanske inte har liksom koll på det, sitter och väntar in den, utan du kanske inte tänker på den en vecka försenad nödvändigtvis, även om den är regelbunden. Och då, du har inte börjat få några andra symptom, typ illamående eller ömma bröst, eller alla de här tidiga tecknen har liksom inte dykt upp än. Så att ja, det är liksom 80-90% av aborterna utförs efter vecka 6. Så att säga att man ska förbjuda abort efter vecka 6 är i princip att förbjuda abort helt. Ja, och det går ju, det här ska man ju komma ihåg, att det går rakt emot Roe versus Wade. Alltså det är jättesvårt, jag är jättesvårt att, och vad man har gjort här är att man har så släppt fallet. Man säger att det är okej, liksom. Vi kommer inte neka det här, vi rör inte det här på något sätt. Vi får se, som du säger, om de gör någonting åt andra fallet. Men det blir, hur man än ser på det, så är det en invalid... Högsta domstolen har fattat ett beslut att stater ska få stifta den här typen av lagstiftning. Och det man kommer runt det på är just, man säger att det är inte staten, det har ingenting med staten, det har liksom... Men vad man skapar då är vigilante grejer. Alltså det är ju helt sjukt. Mm. Det här gör till exempel att man kan stämma någon som är bättre en abortion, alltså på något sätt hjälper. Typ en taxichaufför som kör någon till en abortklinik skulle kunna bli stämd av abortklinikerna själva, kan bli stämda naturligtvis för att göra aborter. Och det är ju fortfarande så här, och republikanerna är ganska roliga, för då bara, ja, men då är det så här, då är inte staten inblandad, och frågan är ju, men vem tror du ska döma de här fallen i? Alltså det är så jävla korkat. Hela grejen är så uppenbar att man försöker undergräva den här lagstiftningen. Medan republikanerna låtsas om att man inte gör. Och det är ju samma sak om och om igen. De kan inte ens stå för vad de tycker. De är sådana jävla ynkryggar. De försöker liksom bara undergräva det på det sättet. Det är så jäkla vidrigt. Förlåt, men jag har missat vad man grundat beslutet på angående abortlagen. Alltså beslutet är grundat på att när ett embryo börjar få ett hjärtslag, så är det ett liv, och då ska det ha rätt att då ska det ha mänskliga rättigheter. Även fast, som vi konstaterade, ett embryo i vecka 6 är 4 millimeter och har inget hjärta. Det finns lite elektriska impulser där hjärtat kommer att bildas, men det finns liksom inget hjärta, så det är inte ett hjärtslag. Men det kanske kommer att bli ett hjärta, så då har det rättigheter. Ja. Det liksom... Och vad Texas lag säger är alltså, du ska kunna stämma någon som gör en abort efter den tiden. Du som privatperson kan stämma vem som helst som du tror har gjort en abort. Om du misstänker att en tjej... Det är inte bara det, nej. Alltså det är det som är ännu värre. Du ska alltså inte stämma någon som har gjort aborterna. Du stämmer som har bidragit till aborter, vilket kan betyda allt från... Du kanske jobbar åt Planned Parenthood och ger folk information om abort. Du kanske
vilket ju liksom, det här är ju redan en ganska utsatt grupp, alltså branschgrupp, abortläkare eller abortkliniker som så här regelbundet blir typ bombade. De är fruktansvärt utsatta. Alltså, de blir dödshotade och allt möjligt. Alltså, det är de som kommer åka dit. Det är de man kommer skrämma bort. Och det är så man har tänkt. Och det har redan hänt. Det är jätteviktigt att komma ihåg. Alltså, det är flera abortkliniker som har stängt. Och i stort sett kan du bara få abort nu utanför Texas om någonting skulle hända. Så sånt där händer ju ganska snabbt. För att du... Liksom, ja, vad ska man säga? Det som har hänt det sista... Alltså, vad skulle man kunna göra åt det här? En av de uppenbara sakerna som demokraterna borde ha gjort är naturligtvis att tillsätta fler domare. Det kan de göra. Det är inget problem. Men det man väljer i alla fall att göra nu från demokratiskt håll är att USAs justitiedepartement stämmer Texas för delstatens nya stenhårda abortlag, rapporterar flera amerikanska medier. Enligt den departementet strider lagen som förbjuder abort från vecka 6 mot den amerikanska konstitutionen. Det här är en lag alla amerikaner bör frukta, säger Merrick Garland, regeringens främsta juridiska rådgivare, på en presskonferens. Justitiedepartementet menar på torsdag att man vill se ett omedelbart domstolsbeslut som stoppar SB8, Texas nya abortlag. Och det är inte så konstigt, jag menar... Alltså det blir ett helt sjukt. Och vad man släpper det på, vad högsta domstolen släpper det på, är att det inte skulle ha någonting med staten att göra. Liksom. Alltså det är så mycket, det är så absurt, hela grejen. Det är ju bara ett kryphål, alltså ja. Det är ju uppenbart. Jag har två lite så här, vi har faktiskt två lite så här hjärntvätt för att väga upp, eller åtminstone så här, göra en lite glad i den här skiten. Och det ena är ju att de här sajterna jag pratade om som var liksom anonyma tipssajter för att anmäla sådana som höll på med abort i Texas blev ju ganska omgående dedosade med folk som var så här, folk som spammade ner dem med skit. Det är ju väldigt roligt. Jag ser om jag kan få fram en sån, för jag hade inte länkat den. Men den andra roliga grejen är ju, det här är ju någonting som har varit återkommande också med Satanic Temple, alltså en satanistkyrka i USA. Jag skrev om det här för några år sedan när de gick ut och gjorde statyer, tror jag. Ja, det också, men det här var ju när de gick ut i stater där man hade förbjudit abort, och sen så sa de att okej, om ni kan förbjuda abort baserat liksom på er religion, då kan vi komma in och säga att enligt vår religiösa tro är det personens rätt, alltså förälderns rätt till sin egen kropp är okränkbar. Så att vi erbjuder alla som vill eller behöver genomgå en abort att om ni, så ni kan gå med i vår kyrka. För då kommer vi att se att det här är religionsskyddad frihet att få göra abort. Och det här har ju de gjort nu igen då. Så, att, så jag kan ju bara läsa liksom, för att få liksom förklaringen. Titanic Temple. Titanic Temple is lobbying against Texas new abortion law, saying its members should have access to abortion pills as part of its faith-based right. The non-theistic religious group based in Massachusetts said on its website that it stands ready to assist any of its members who want to fight the law. The Satanic Temple's legal counsel filed a letter with the US Food and Drug Administration arguing that its members should be allowed to access abortion pills without regulatory action. In the letter, the Satanic Temple says that abortion pills should be available for use through the Texas Religious Freedom Restoration Act, the law that protects Native Americans' use of hallucinogen peyote in traditional rituals. In a statement, Lucien Greaves, the group's co-founder, told Fortune magazine, "I am sure Texas Attorney General Ken Paxton, who famously spends a good deal of his time composing press releases about religious liberty issues in other states, will be proud to see that Texas' robust religious liberty laws, which he champions, will prevent future abortion rituals from being interrupted by superfluous government restrictions meant only to shame and harass those seeking an abortion." Det är ändå based. Ja, men det är så jäkla bra. Därför att det här är ju det som blir problemet för kristna galningar i stort sett. Att i grund, och det är ju värt att komma ihåg, det här In God We Trust, det är ju 1900-tals grejer. Mycket av det här som är gudfruktigt. Det var ganska
Även om många var kristna var religionsfriheten är väldigt djupt murad där. Och det är ju den de alltid försöker skylla på. Det är ju vår frihet att tvinga alla till aborter. Men det är ju hela samvet... Alltså vi har ju våra samvetsfrihet eller vårdvägransfall i Sverige är ju fundade av amerikanska kristna. Ska man inte glömma. De får ju pengar därifrån liksom. För att driva just det här att jag ska inte behöva utföra eller assistera vid aborter som vårdpersonal. För det går emot min religiösa tro. Mm. Ja, det är de blev ju sänkta i, ska vi säga. Ja. Ja, och det är ju flera sådana. Nu har vi ju präster återigen då på tapeten som inte vill viga homosexuella och sådär också. Mm. Men det är ju det där. Ska religionsrättigheter vara rätten att förtrycka andra människor som inte har din religionstro? Och jag menar, det är lite komiskt när de är på islam. Och det är också så här, du vet, många av de här skeptikerna som var så ateistiska till att börja med helt inte förstå eller inte kunna ta hålla den hållningen rakt. Men det är jättebra satanistiska tempel. De gör ju massa bra saker. Man kan kolla in dem. De är normalt jäkligt duktiga och roliga och deras aktioner spelar roll. Det är en bra idé, lite som pastafarianism, The Flying Spaghetti Monster också håller på med mycket av det här. Genom att vara en religiös organisering. Precis, det är ett sätt att åskådliggöra liksom, att det här med religionsfrihet är en ganska tom... Man menar inte religionsfrihet, man menar att vi ska ha rätt att... vi ska ha rätt att hålla på med det här. Alla andra religioner ska inte få rätt att hålla på med. Exakt. Och det kan man ju komma ihåg, det menar när Kennedy blev president så var det stort på, han var tvungen att uppkallad liksom. Han var ju katolik, det var ju den stora fighten i USA, var ju mellan katoliker och protestanter kan man, eller stora fighten protestanterna vill inte ha katoliker, alltså, menar, det är ju irländarna. Exakt. Som flydde till. Så det här nya med islam är en relativ... Hela idén om vithet till exempel är ju så extremt 2010 nu. Den nya skapelsen av det ordet. Men Kennedy var tvungen att gå och prata inför protestantiska ledare. Alltså blev uppkallad till protestantiska ledare och liksom avsvära sig att han skulle gå i påvens ledord. Som president. Det sitter djupt i rötterna... det här i USA, men religionsfriheten är väldigt, väldigt tydlig och jag hoppas att vi kan göra samma sak kan man göra i Sverige. Det är inte en dålig grej att göra som ateist och faktiskt gå med och kolla på kyrkor för att påpeka då hur absurd religionsfriheten blir i många fall.